Rutorna är tillbaka. Seriestart för Prat i Kvadrat onsdag klockan 21.11. Om en timme börjar säsongens sista Plus som innehåller allt från nyttig information om flytvästar till eh, en riktig glasstest. Och så får vi goda råd kring premiepensionspengarna. Allt det här i Plus, alltså klockan 21. Nu ska vi få höra vad panelen tycker om Afrodites chanser i Tallinn om nära två veckor. Och så får vi höra vilka bidrag som de tycker är bäst.